11 visar de tre rätta linjärerna 2x plus y minus 1 är lika med 0. 4x minus 4, nej, y plus 4 är lika med 0. 8x är däremot 3y, så 3 med 2 är lika med 0. Jag går igenom en och samma punkt då. Vi kan göra är att vi nämner dem 1, 2 och 3. När ni är klara med den så tar ni ett och taget, så använd 1 och 2. 2 i taget, inte en i taget. 2x adderar med y, subtraherar med 1, är lika med 0. Sen vi har 4x, subtraherar med y, adderar med 4, är lika med 0. Som ni ser, y är konjugata redan, alltså vi har positiv y och negativ y. Då kan vi använda additionsmetoden. Så har vi 6x, den här blir 0, adderar med 3, är lika med 0. Så har vi, subtraherar vi med 3, med 3 där, med 3 där. Så har vi 6x är lika med negativ 3. Så x måste vara negativ, dividerar vi med 6, dividerar vi med 6, så det är negativ en halv. När man är klart med den, man kan använda en av dem, ett eller två. Så jag skriver jag här, använd ett, vill jag använda. Jag kan använda naturligtvis y också, men det är svårare på grund av y är negativ där. Här är två, multiplicerar med en negativ en halv. Här där med y minus ett är lika med noll. Den försvann. Så har vi negativ 1, den här blir 1, så har vi negativ 1, adderar med y, subtraherar med negativ 1, nej, subtraherar med 1 igen, är lika med 0. Så har vi y minus 2 plus 2, är lika med 0 plus 2. Den här blir negativ 2, lägger 2 där. Så adderade jag båda led med 2, så har jag y är lika med. Nu ska jag använda 2 och 3. Så har jag fått här nu då. Den här ekvation 1 och 2 har x som är negativ en halv och y som är 2. Och den som jag ska bevisa nu är att om jag får också samma sak med 2 och 3 eller 1 och 3. Det är ingen betydelse sen. Så länge jag vet att 3 går igenom den här punkten också. Så det tar jag med 2 och 3 vill jag ta. Så använd 2 och 3. Så har vi 4x, subtraherar med y, adderar med 4 är lika med 0. Sen har jag 8x, adderar med 3y, subtraherar med 2 är lika med 0. Som ni ser, även här är det x och y är konjugata. Men problemet bara är att jag har ett y där, negativ ett y, och jag har positiv 3 y där. Vad jag kan göra är multiplicera 2 med 3. Den kommer att försvinna också. Jag vet inte varför det funkar så. Så igen. Så om jag multiplicerar in allting nu, här är jag nu, jag gör så att så har jag 12x, subtraherar med 3y, adderar med 12, är lika med 0. Sen 8x, adderar med 3y, subtraherar med 2, är lika med 0. Hoppas jag fick det. Den här är 0. Så har vi 20x, adderar med 10 är lika med 0. Om vi subtraherar 10 båda led, subtraherar, inte adderar. 10. Så den här blir 0, så har vi 20x,
är lika med negativ 10. Som ni ser nu redan kanske om jag dividerar det med 20. 20. Så har jag x är lika med en halv som vi fick här. Då är vi klara med det. Ska vi titta nu då. Använd 3. 3. Jag vill att vi ska använda 3 så att bevisa att när x är lika med en, negativ en halv, då y är lika med 2. Så har vi 8 multiplicerat med negativ en halv. Och där är 3y. Så 3 med 2 är lika med 0. Den här blir negativ 4. 8 dividerat med 2 är 4. Så har vi negativ 4 och där med 3y. Så 3 med 2 är lika med 0. Så har vi negativ 6. Så har vi 3y minus 6 och där med 6 båda led. Som ni ser nu kanske 3y är lika med 6 båda led med 3. Dividerat båda led med 3. Så har vi y är lika med 2. Så vi fick båda. Så då har vi bevisat, eller vi har visat att de tre rätta linjerna går igenom en och samma punkt.